ska vi också läsa evangelieläsningen för idag från Johannes, det 17 kapitlet, verserna 9-17. Jesus sa: jag ber för dem. Jag ber inte för världen utan för dem som du har gett mig, eftersom de är dina. Allt mitt är ditt och allt ditt är mitt, och jag har förhärligats genom dem. Jag är inte längre kvar i världen, men de är kvar i världen och jag kommer till dig. Helige Fader, bevara dem i ditt namn, det som du gett mig, så att de blir ett, liksom vi är ett. Medan jag var hos dem bevarade jag dem i ditt namn som du har gett mig, och jag skyddade dem, och ingen av dem gick under utom undergångens man, ty skriften skulle uppfyllas. Nu kommer jag till dig, men detta säger jag medan jag är i världen, för att de ska få min glädje helt och fullt. Jag har gett dem ditt ord, och världen har hatat dem därför att de inte tillhör världen, liksom inte heller jag tillhör världen. Jag ber inte att du ska ta dem ut ur världen, utan att du ska bevara dem för det onda. De tillhör inte världen, liksom inte heller jag tillhör världen. Helga dem genom sanningen. Ditt ord är sanning. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. Först vill jag bara säga att det är fantastiskt roligt att vara i Betaniakyrkan. Tack för att jag fick komma hit den här helgen. Och roligt också att få vara här igår. Vi som var här hade en fin dag om samlevnad och bibelsyn och människovärde och spännande samtal, tycker jag. Och nu idag så får vi höra Jesu förbön. Jesu förbön för sina lärjungar. Den här bibeltexten är ju från Johannes 17, och det är alldeles innan Jesus tas till fånga och korsfäst och dödas och så småningom uppstår och lämnar lärjungarna. Så det här är Jesu förbön för sina lärjungar innan han ska lämna dem. Han bad för sina lärjungar då, och han ber för oss idag. Men tänka, behöver vi någon förbön av Jesus? Här verkar det mesta vara ganska lugnt, tycker jag. Det låter så dramatiskt när Jesus ber att de ska bevara dem från allt det onda. Och så, vi har det väl ganska bra, eller hur? Det är ingen fara med oss, Jesus. Oroa dig inte, vill jag liksom säga till honom. Vi tycker att vi klarar oss ganska bra själva. Är det så för oss kristna i det här landet, tror jag? Någon som skakar på huvudet. Och jag tror att när vi tänker efter i våra egna liv så inser vi att det är inte riktigt så. Men allt för ofta så tror jag vi vaggas in i en trygghet att det mesta är ganska okej. Olika kristna kyrkosamfund och rörelser har lite olika betoningar och riktningar sådär. Och inom den lutherska follan och EFS så finns det förstås också sådana karaktäristiska drag som vi är bra på olika sätt, men som kanske finns saker som vi missar också. Vi ska vara glada och tacksamma över mycket av det som ryms i vår fåra. Men det hindrar ju inte att vi kan konstatera att det finns en del brister också. Och en del saker som kanske borde vara annorlunda. Och jag tror att i EFS-sammanhang och i vår del av kristenheten så finns det en i och för sig god intention att inte värdera eller jämföra tro. Det tror jag vi ska vara glada över, att vi har en sån betoning.
Men kanske är det så också att vi ibland missar möjligheten då att få växa i sin tro. För vi tänker att ja, men antingen tror man eller också gör man det inte. Men tänk om vi också kan få växa i vår tro. Eller fördjupas i vår tro. Jag tror att vi behöver det. Sen ska vi inte för den skull börja värdera vem som har en bättre tro än en annan. För det tror jag leder fel. Men att jag som kristen kan få växa och fördjupas i min tro, det tror jag är någonting väldigt gott och någonting nödvändigt. Sen tror jag vi behöver göra en bättre samhällsanalys och bli lite mer klarsynta över vad är det för slags samhälle vi lever i egentligen. Hur ser vårt andliga samhällsklimat ut i det här landet? Det ser naturligtvis olika ut på olika platser. Och jag vet inte exakt hur ni upplever det här i Malmö. Men om man ska generalisera så lever vi i ett av världens mest sekulariserade länder. Och kanske har vi låtit oss nöjas med det. Och vi säger, ja, vi är ju så sekulariserade i det här landet. Och därför så tror inte människor längre på Gud. Och därför så förstår inte människor längre att de behöver Jesus. Och kanske så tänker vi att vi är på någon slags andlig picknick i en vårgrön park. Och vi tänker att vi har det ganska bra, men det är synd att inte fler tror på Gud. Medan kanske är det så att egentligen så befinner vi oss på ett slagfält och kulorna viner runt öronen på oss, men vi märker det inte. Krigsliknelser kan lätt bli överdrivna och kanske till och med vilseledande om vi ser fiender i varenda medmänniska, om vi alltid tolkar allting som en krigskonflikt. Så det ska vi nog vara lite varsamma med. Men kanske har vi hamnat lite för mycket i den här picknick i parken visionen av hur det är att vara kristen i Sverige. För vi kan ju enkelt konstatera att det inte är så enkelt, inte så lätt att vara kristen i vårt land idag. Vi har ett offentligt debattklimat som stundtals är ganska fientligt mot den som bekänner Jesus Kristus. Och vi kan se många människor som mår dåligt. Inte minst som mår dåligt i själen. Människor som kämpar och sliter och försöker jobba allt vad de kan för att duga och ändå bränner ut sig. Men trots det så tror jag vi allt för sällan ser att det här är en del av en medveten strategi av en fiendemakt, av en motståndare. Har vi någon motståndare, kan man fråga sig? Ja, jag tror att vi har det. Om vi trodde att sekulariseringen bara är någon slags neutralt tillstånd, då tror jag att vi misstar oss. Och när vi läser dagens bibeltexter så kan vi se där att där beskrivs det på ett helt annat sätt. Där säger Jesus om sina lärjungar att världen har hatat dem därför att de inte tillhör världen, liksom inte heller jag tillhör världen. Plötsligt så målas det upp en bild av någon slags främlingskap i den här tillvaron. Och kanske kan vi då lite lättare förstå vad det är Jesu förbön faktiskt handlar om. Den blir både begriplig och relevant för oss. Vi lever i den här världen, ja, men vi hör inte hit. Vi tillhör inte den här världen. Vi tillhör Jesus. Och därför finns det hela tiden ett skav mellan oss och omgivningen. Vi behöver inte uppförstora det och dramatisera det kanske. Det är alldeles tillräckligt som det är. Så vi behöver inte blåsa upp det och förstora upp det.
Men den som tillhör Kristus kan aldrig helt och hållet passa in i den här världen. Igår förmiddag här, Jonas Nordén och jag stod och pratade i köket här innan samlingen började, och du nämnde lite grann om hur det är att komma från Etiopien till Malmö. Och du sa att det finns fortfarande ett slags främlingskap, eller om du använder något annat liknande ord. Och jag tänkte, det kanske är någonting av det som vi som kristna kan känna i att leva i den här världen. Att vi vet att vi kommer från ett annat håll. Vi har ett annat perspektiv. Oavsett hur mycket vi försöker så kommer vi aldrig riktigt kunna passa in i den här tillvaron. Den som är kristen har en tillhörighet i en annan kultur, i Guds rikes kultur. Och den behöver jag präglas av för att bevara min identitet. Vi tror också att det är någonting gott, ja till och med livsnödvändigt, för andra människor att få del av Guds rikes hemligheter, att få lära känna Jesus och få bli en del av den kristna gemenskapen. Vi tror det rent teoretiskt i alla fall, men vi har det ofta ganska svårt att få till det praktiskt med det där utåtriktade, utåtvända evangelisationsuppdraget som vi gärna skulle vilja få till, men som, ja, hur gör man egentligen? Det verkar ju inte finnas någon som vill lyssna riktigt, och folk kommer ju inte till våra kyrkor i den utsträckning som vi skulle längta efter. I vårt land så är det vanligt och rekommendabelt och en sån här grundvärdering att man ska lägga en del tid och kraft på att motionera, att äta sunt, att ta hand om sin kropp. Och det är bra, eller hur? Det är Guds skapelse. Vi ska vårda vår kropp. Men hur är det med oss kristna? Hur mycket bryr vi oss om vår andliga hälsovård? Förstår vi att äta sunt och motionera i lagom och god nivå för vår andliga hälsa? Hur håller vi oss andligen friska, kan man fråga sig? Om vi inte förstår att vi har en motståndare som medvetet försöker förstöra och bryta sönder både kristna gemenskaper och kristna individer, ja, då blir vi lätt väldigt aningslösa. Det är inte så att vi ska tolka allt som vi ser i andliga termer eller se liksom smådjävlar överallt där vi går fram. Men vi behöver förstå att vi inte lever i en neutral tillvaro. Det är inte så att allt som finns runt omkring oss bara är liksom objektivt, utan det finns väldigt mycket av medveten andlig strategi för att hindra oss, för att lägga krokben här och där, för att bryta sönder och splittra och förstöra. Det finns en ond makt som medvetet försöker få oss att tyna bort. Och därför, när vi talar om att växa i tron, ja, då är det inte någon slags, jag hoppas att jag inte trampar någon på tårna här, det är inte någon slags andlig bodybuilding som bara syftar till att bygga upp mig själv och göra mig själv stark och vacker. Utan det handlar om en slags styrketräning av funktionell karaktär, för att jag ska orka med det jag måste göra, för att hålla ut i kampen, också för att kunna bära och stötta andra och uppmuntra andra. Det är därför jag behöver bygga upp mig själv andligen. Inte för att jag ska bli en uppblåst person i mig själv och bli en besserwisser på bibelkunskap, utan för att jag behöver de redskapen för att möta de utmaningar som vi dagligen står i som kristna. Och därför behöver vi olika slags träningsprogram, eller vad man ska säga, för i lärjungaskap. Och där vi fick göra om Alfa här, det är ju en alldeles ypperlig
utrustning för det. Men allt för ofta så låter vi alfakurser och andra sådana saker bli bara för vår egen uppbyggelses skull. Och så stannar det där. Vi behöver öva oss, vi behöver fördjupa oss i vår tro, vi behöver växa i vår tro, för att det är inte likgiltigt vad vi har för utrustning. Vi behöver rusta oss för den goda kampen. Om du tappar modet, om du går vilse eller faller, ja, då blir det också min börda. Då faller arbetet tyngre på mig. Och tvärtom, om jag snubblar och ramlar, blir sjuk eller vad det nu är för någonting, om jag tappar liksom stinget, ja, då blir ju uppgiften större för andra. Och där tror jag vi behöver lära oss någonting i den kristna gemenskapen. Vi behöver vara rädda om varandra. Vi behöver bry oss om varandra. Vi behöver täcka upp för varandra och försvara varandra, tala väl om varandra. Det gäller förstås i församlingsgemenskapen, men det gäller också gentemot andra kristna, andra församlingar. Det är tillräckligt mycket som vill förstöra och bryta ner för att vi överhuvudtaget ska ha råd att vara ogina mot varandra. Vi behöver varenda kristen medbroder och medsyster som vi har. Vi har inte råd att förlora någon. Det behöver vi öva oss i. Och därför behöver vi öva oss se varandra, ta vara på varandras behov, uppmuntra och stötta och backa upp. Det där är ju förstås lättare sagt än gjort. Men om vi får upp ögonen för alla de krafter som hela tiden vill liksom inskränka vår frihet, trycka sig på och klämma till oss kristna, då blir vi mer motiverade för att faktiskt värna de syskon vi har omkring oss. Och när vi har insett att det kristna livet inte är någon picknick i ett vårgrönt Skåne, man kan ju möjligen få för sig det en sån här vårdag, utan att vi faktiskt befinner oss på ett slagfält, ja, då kan vi också få upptäcka att i Jesus Kristus så har vi en sköld och en borg och en trygghet som heter kyrka, som heter Kristi blod, som heter Jesu förbön, som heter kristen gemenskap, som heter Guds nåd och kärlek. För mitt på slagfältet, där kulorna viner om öronen på oss, ja, det kan vi vara helt trygga i Jesu närhet. Det finns ingen anledning för oss att vara rädda eller ängsliga, men vi behöver vara medvetna om att det inte är ofarligt. Det är ingen ofarlig plats vi befinner oss på. Men ingenting, och det har vi Guds ords löfte på, ingenting kan skilja oss från Guds kärlek i Jesus Kristus. Och som vi också läste i episteltexten från Galaterbrevet, så uppmanar Paulus de kristna i Galatien att inte låta friheten i Kristus ge köttet något tillfälle. Och här kommer vi till det andra perspektivet, nämligen det han beskriver som en pågående strid inom oss mellan köttet och anden. Det är alltså inte enbart en strid mot omgivningen vi har att kämpa, utan lika mycket en strid i oss själva. Vi har att försvara oss mot krafter och impulser inombords som vill få oss att lämna evangeliet, och lämna den kristna gemenskapen, lämna tron på Jesus Kristus. Jesus har gett sig själv för oss,
och ber ständigt för oss. Det är Jesu förbön inför Fadern som vi fick lyssna till från Johannes evangeliet. Han ber ständigt för oss. Och därför behöver inte vi vara rädda. Men vi ska heller inte vara aningslösa, utan se nyktert och sunt på det kristna livet och den tillvaro som vi befinner oss i. Och vi ska ta vara på alla de möjligheter som Jesus faktiskt ger oss dagligen. För där tror jag också allt för ofta vi tänker att ja, det är säkert någon annan som gör det istället. Det är säkert någon annan som bryr sig om. Det är säkert någon annan som tar vara på det här tillfället. Och så låter vi så många tillfällen gå oss ur händerna. Är det faktiskt bråttom? Och även om vi har en trygg gemenskap, så vet vi att det finns massor av människor där utanför som lever i en enorm utsatthet och skulle behöva höra om Jesus. Skulle behöva få en frälsande tro på Jesus Kristus. Och det är vårt uppdrag. Det är inte så att det är Anton och Jonas som ska göra det åt Betaniakyrkan, utan det är Betaniakyrkans gemenskap som har det uppdraget. Och förstås alla andra kristna församlingar i den här stan och det här landet. Men det är oss det kommer an på. Gud har inga andra som han tänker skicka, utan det är vi som han vill använda. Därför så är det så viktigt att vi tar vara på gudstjänsten. Att vi tar vara på bibelläsningen. På församlingsgemenskapen. På sakramenten. Det är Guds utrustning för oss. Vi har redan redskapen. Men ibland är vi slarviga i hur vi använder dem. Och här har vi också en hel del av lära av kristna syskon på andra håll. Kanske närmare än vi tror. Kristna syskon i andra församlingar och kyrkor och samfund i Sverige. Men också de som vi står i gemenskap med på andra håll i världen. Och jag som har privilegiet att jobba med EFS internationella mission får också möta kristna syskon i Tanzania och Etiopien och till och med Somalia. Här om veckan fick jag möta några kristna syskon som lever hemligt underjordiskt, men som trots det är ivriga att dela med sig av sin tro till andra, trots den uppenbara fara de lever under. Och så har vi frimodiga etiopier och tanzanier som vittnar vitt och brett och planterar församlingen så det bara, ja, så det står härliga till. Och människor kommer till tro i hundratals och tusentals. Hur tar vi vara på våra möjligheter här? Hur växer vi i vår tro? Hur fördjupar vi oss i vår bibelkunskap så att vi är rustade i möten och samtal med andra människor? Tre korta sammanfattningar för idag. Upptäck verkligheten. Genomskåda aningslösheten. Vi är inte på picknick i parken. Ibland möts vi till picknick vid altarbordet och i församlingsgemenskapen där vi får ha en fredad zon. Men väldigt mycket så lever vi faktiskt på ett slagfält. Upptäck, genomskåda verkligheten. Men upptäck också kraften och segern i Jesus Kristus. Och de fantastiska resurser som Gud utrustar oss med. Och det tredje. Nöj dig inte med att ta emot och bygga upp dig själv. Utan kämpa den goda kampen i Guds rike. Se till så att fler får upptäcka den utrustningen som finns, den kraft som finns i Jesus Kristus och i det eviga livet med honom. Låt oss be. Jesus, tack för att du
känner verkligheten bättre än vad vi själva gör. Tack för att du är den som utrustar oss för den goda kampen. Tack för att du är den som beskyddar oss från alla ondskans angrepp. Herre, hjälp oss att se det. Hjälp oss att genomskåda det. Hjälp oss att förstå vilka möjligheter du också ger oss att dela med oss av de gåvor du har gett oss, så att fler kan få bli en del av din gemenskap. Och Herre, jag vill särskilt be för Betaniakyrkan idag. Tack för de syskon som finns här. Tack för alla de kämpar som här dagligen och vecka ut och vecka in kämpar den goda kampen för ditt rikes skull. Men jag ber också om större frimodighet, om mer av din nöd för omgivningen. Jag ber också att du skulle ännu mer beskydda den här platsen från alla ondskans angrepp. Jag tackar dig för de änglar som vakar över oss just nu. Och jag ber om fortsatt beskydd och välsignelse över den här platsen, så att det får bli en plats, en kraftkälla för människor som behöver tröst och uppmuntran och nytt liv. Som behöver ny kraft för att orka med sitt eget och andras liv. Jag ber att du skulle om och om igen blåsa in din ande i den här kyrkan, så att den får bli ett tydligt vittnesbörd i Malmö om din nåd, om din kraft, om ditt liv. Det ber jag om i Jesu Kristi namn.